Vi lever som bekant i ett globalt samhälle som är väldigt resursintensivt. Bland annat råvaror, konsumtionsvaror och industriellt producerad mat fraktas mellan kontinenter dag som natt. Människan förblindas och förtjusas av avancerad teknik, trots att det mesta bara är skenbart effektivt. Till exempel ett kärnkraftverk är väldigt slösaktigt. Omkring 2/3 av energin blir spillvärme som pumpas ut med kylvattnet. Och då har inte vi räknat in det material och den energi som går åt till byggande av kraftverket och för framställningen och slutförvaret av kärnbränsle. Jag själv funderar mycket på hur vi kunde förenkla saker istället för att göra dem allt mer komplicerade. Om vi jämför med kärnkraft så känns det onekligen mer sympatiskt att producera el med hjälp av solceller. Förhoppningsvis lyckas man framöver öka verkningsgraden från dagens som ligger på omkring 20%. Det är förstås smidigt att distribuera och lagra energi i form av elektricitet. Men spontant känns det som att verkningsgraden är högre om man använder solfångare istället för solcell. I det här konstprojektet så bestämde jag mig för att testa ifall det går att löda med hjälp av koncentrerat solljus. Jag byggde en enkel konstruktion av en stump av ett ventilationsrör och en lins från ett förstoringsglas. För att hitta fokuspunkten så testade jag först att bränna in mönster i en bit faner. På det här sättet skulle man förstås kunna rita och skapa konst i sig. Det var rätt utmanande att hitta den här exakta fokuspunkten. Men det problemet skulle man förmodligen kunna lösa ganska lätt genom att ha mer precision i konstruktionen. Linsen hade en diameter på 100 mm och det räckte med nödanäppe till för att löda tändtråd med en diameter på 0,5 mm. Förmodligen så skulle man kunna löda större tråddimensioner om man använde en större lins. Kanske man rent av kunde komma upp i sådana temperaturer att man skulle kunna svetsa i metall. Genom att använda sig av en liten vakuumkammare eller traditionell svetsgas så kunde man undvika svettsporer. Eller kanske man skulle kunna tillföra tilläggsmaterial på samma sätt som vid gassvetsning. Värmeupptagningen vid svetspunkten skulle förmodligen vara bättre om man mattar ner ytan eller färgar den mörk. Istället för lins kunde man eventuellt använda ett parabolsystem. Jag testade också att löda fast eltrådar och motstånd på ett litet kretskort. Det kan finnas spännande möjligheter i att kombinera låg- och högteknologi. Tänk om man kunde massproducera avancerade IC-kretsar enbart med hjälp av koncentrerat solljus.
om vi utgår från visionerna kring cirkulära ekonomier så borde framtidens fabriker vara energineutrala. Ifall du själv är intresserad av att experimentera med koncentrerat solljus så ska du vara ytterst försiktig så att du orsakar en eldsvåda eller skadar din hud eller dina ögon.